Fire, for fire, red, root, olive, and unsaid, blue, for matter two, minus 23, and a match by your name. Your name, bro. Yeah, come here, Lisa. Hon har Agges i frisyr, det är det viktigaste. Ja, det är det. Bra, snyggt! Har du en poäng? Ja. Aldrig. Underarmen framför ansiktet och tryck bort henne, Lisa. Crossface. Underarmen in framför halsen och tryck bort henne. Sådär, ja. Då får vi bli Niklas Bäckström och Omid Assad som gör oss i ordning på matchen. Snyggt! Kommande matchen på matta 1. Minus 20. Niklas Bäckström och Omid Assad. Nästa match, matta 1. Minus 20. Stanna på topp. Får din underhook, Lisa. Ja, bra. Kom på topp, topp, bra. Tung och jobbig. Där har du dina poäng. Man måste hålla sin position i 3 sekunder innan man får poäng. Sen så 3 sekunder, antingen försöka komma loss från läget eller... Ja. Ja, det är så att jag försöker jobba. Går det ibland? Lisa, gå med fingrarna på mattan. Sådär, ja. Fortsätt gå. Det har gått 2 minuter, så det har gott om tid. Trötta ut henne. Nästa match på matta 3, minus 84 kilo, är Mikael Wang och Daniel Holm. Och jag får be er att hålla er beredda så att ni kan börja matchen direkt efter att den föregående matchen har avslutats. Så ni kan gå fram till mattan redan nu. Mikael Wang och Daniel Holm på mattan 3. 2.30 Lisa, 2.30. Bra, gräv in fingrarna där. Bra, ut med knät. Ut med knät. Ner med knät i backen. Knät i backen. Gå din underhook, Lisa. Gå efter underhooken. Underhooka henne, Lisa. Minus 84 kilo. Lisa, du måste skydda ryggen. Ja, hon har benet dock. Bra. Hon kommer hamna på rumpan. Du kan aldrig få den där. Aldrig. Jobba på strypningen så hon inte får poängen. 1,5 minut kvar. Få ut benen om du kan. Bra! Ja. 1,20 kvar. 1,20. 1,20. Följ med henne upp på ryggen, låt henne inte glida runt. Ja, etablera ordentligt på ryggen. Ja. Följ med upp. Tack vare lite teknisk problematik så har vi blivit tvungen att byta ut bracketen för minus 66. Vi har alltså uppdaterat bracketen för minus 66. 1 minut kvar. Bra kontroll, Lisa. Håll, har du poäng på ryggen? Är i minus 66 på matta 2. Gå iväg till bordet och titta igen, så får ni se nya motståndare. Alltså, på grund av tekniska besvärligheter så har vi blivit tvungna att uppdatera minus 66 här. Matta 2. Vänta lite, så kan jag kolla. Minus 66, gå och dubbelkolla så att ni fått en rätt motståndare. 20 sekunder kvar, Lisa. Tack. Bra, kötta in där.
Håller sig beredda på matta 3. Gör Martin Lavin. Få intryck där. 10 sekunder. Handen hela vägen bakom huvudet. Och var beredda att stoppa. Handen bakom huvudet. 5 sekunder kvar. Håller match på matta 3 klar. Alltså Martin Lavin och Nasri Kope. Bra Lisa. Bra. Vi har längst ner vid matta 3. Längst ner vid matta 3 har vi läkare, sjukvårdspersonal som kan ta hand om folk om man har några skador. Längst ner vid matta 3 har vi sjukvårdspersonal, läkare och vi behöver sjukvårdspersonal. Kan du få tummen upp från supportrarna? Tummen upp från supportrarna? Jajamän, hurra!